Välkommen till Informera Sverige. Vi presenterar här 18 dokumenterade bevis angående Israel och deras ockupation samt internationella överträdelser som sällan får tillräcklig uppmärksamhet i västlig media. FN:s resolution 3379, 1975. Denna resolution antogs av FN:s generalförsamling och jämförde sionism med rasism. Den ogiltigförklarades senare 1991. Operation Cast Lead 2008-2009 och Operation Protective Edge 2014. Israels militära operationer i Gaza har fördömts för sitt omfattande användande av våld och civila dödsfall. FN:s resolution 242 och 338. Dessa resolutioner kräver en återgång till 1967 års gränser och har inte genomförts fullt ut. BDS-rörelsen, en internationell rörelse som förespråkar bojkott, investeringsavslut och sanktioner mot Israel som svar på dess politik gentemot palestinierna. FN:s människorättsråd, Israel har ofta varit föremål för kritik och resolutioner från FN:s människorättsråd, vilket några ser som en obalanserad behandling. Ökade spänningar med Turkiet, Israel har haft konflikter med Turkiet, särskilt efter Mavi Marmara-incidenten 2010, där israeliska styrkor bordade en humanitär konvoj till Gaza. Europeiska unionens etiketteringspolicies, EU har beslutat att etikettera produkter som kommer från israeliska bosättningar i ockuperade områden som sådana, vilket ses som en form av politisk kritik. USA:s relation med Israel. USA:s starka stöd för Israel och dess veto i FN:s säkerhetsråd har lett till kritik och uppfattningen att Israel skyddas från internationell kritik. FN:s Goldstone-rapport. Efter Operation Cast Lead 2008-2009 i Gaza publicerade FN en rapport som anklagade både Israel och Hamas för krigsbrott. Israel fördömde rapporten och anklagade den för partiskhet. Israels avvisning av FN-utredare. Israel har vid flera tillfällen förvägrat FN:s utredare tillträde till Gaza och Västbanken, vilket har lett till anklagelser om brist på samarbete. Världslig opinion om Israels annektering av Golanhöjderna. Israels annektering av Golanhöjderna 1981 har inte erkänts internationellt och har kritiserats i många FN-resolutioner. FN:s hjälp och arbetsorgan för palestinska flyktingar i Mellanöstern. FN:s byrå för palestinska flyktingar har drabbats av finansiella problem och vissa länder har dragit tillbaka sitt stöd, vilket har påverkat palestinska flyktingar i regionen. FN:s resolution 2334, 2016. Denna resolution fördömer Israels bosättningspolitik och har lett till spänningar med Israel och dess allierade. Världslig reaktion på Operation Pillar of Defense. 2012, Israels militäroperation mot Gaza 2012 mötte internationell kritik för det omfattande våldet och de civila dödsfallen. Israels vägran att underteckna icke-spridningsavtal. Israel har inte skrivit under icke-spridningsavtalet om kärnvapen och har inte offentligt bekräftat sitt kärnvapenprogram, vilket har orsakat internationell oro. Konflikter med FN-fredsstyrkor. Israel har tidigare varit inblandat i konflikter med FN-fredsstyrkor, inklusive Unifil i södra Libanon. Osloavtalen, 1993. Osloavtalen var en serie av överenskommelser mellan Israel och PLO, Palestine Liberation Organization, som syftade till att etablera en övergångsperiod och en process för att nå en långsiktig lösning. De innebar skapandet av palestinska myndigheten och överförandet av viss kontroll över delar av Västbanken och Gaza till palestinierna. UN Security Council Resolution 242, FN:s säkerhetsrådsresolution 242, antagen 1967, uppmanar till Israels tillbakadragande från de områden som ockuperades under sexdagarskriget 1967, inklusive Västbanken, Gaza och östra Jerusalem.